idag tänkte jag och Rebecca köra på den här Chubby Bunny Challenge. Och vi har köpt marshmallows. Och det roliga är att jag gillar du marshmallows. Jag hatar marshmallows, så jag vet inte hur jag ska klara av det här. Och jag är glansig i hela ansiktet, för jag håller på att rinna bort. Det är så galet kvavt här. Men i alla fall, vi tänkte göra den här challengen. Och det går ut på att vi tillsammans kör, alltså tar en marshmallow och stoppar den i munnen. Och säger Chubby Bunny efter varje marshmallows. Och så får vi se vem som klarar mest, och den vinner. Jag vet inte, ni tycker det är kul, jag tycker själv det är typ kul att titta på. Så att vi kör på det helt enkelt. Och vi har ett varsitt glas vatten. Och även en tallrik sen och spotta ut skiten på. Det kommer bli slämmigt och kladdigt, så jag varnar er. Är du beredd? Mm. Jag håller på riktigt på att rinna bort. Oh. Lukta. Mm. Okej, nu kör vi. Mm. Okej, okay. Jo. Okej, vi måste köra på riktigt seriöst. Okej, 3, 2, 1, 0. Oh my god, det var riktigt. Jag kan säga så här, de är jättestora, jag har en jätteliten mun och jag gråter, ja. Jag har en jätteliten mun och det värsta var att när det torra på dem utanpå blir slämmigt, så man glider omkring, när man trycker in en så ploppar den andra ut. Oh my god. Okej, okay, jag ska inte dra på mig smink överhuvudtaget. Okej. Okay. Det är ju äckligt, men this. Den där är inte ens blöt på ena sidan. Hur många fick du? Fan äckligt. Du fick också 6 stycken. Okej, vi kör en gång till bara för allt. Jag kommer inte äta upp de här annars ändå, för jag hatar mig som jag låts. Okay.
gick det bra? Oh my god! Nu ska jag räkna, förlåt, de är slämmiga, de är äckliga och jag är svettig. Förra gången klarade jag 6 stycken, så 1, 2, 3, 6 stycken. Den här gången, oh my god, jag tog biter sönder dem. Det är 2, tror jag. 3, 4, 5, 6, 7, 9. 6 stycken första gången och 9 stycken andra. Du hade 6 stycken första gången. Oh my god, jag kladdar inte i munnen. Ja, det är också 9. Men alltså, jag det är faj! Oavgjort. Jag skrattar. Prova inte detta hemma. Alltså jag kan säga så här, alltså du kände hur de gled omkring vad som var alldeles äckliga. Den är typ helt torr. Ja men vissa var ju det. Jag tror inte vi klarar av en till eller? Nej. Jag tror inte de räcker. Skitsamma, det här var allting för den här challengen. Jag och Rebecca kom lika. Första omgången fick vi 6 stycken i munnen. Nästa gången klarade vi av 9. Och jag kan säga så här, spykänsla, jag hatar marshmallows. Och jag kommer aldrig mer göra om det. Jag hoppas att ni gillar videon, så ses vi i nästa. Bye!